Yes! Nu är vi igång! Och det är ju så fantastiskt att ni är här. Ni som kommer ifrån Sveriges alla olika hörn. Fantastiskt roligt. Vi har folk som kommer från när och fjärran. Jag kan tänka mig att vi har folk ifrån Halmstad, ikväll. Borås. Frölunda. Nej. Kungsbacka. Göteborg. Ja, det gillar samma Varberg. Laholm. Ja, visst, det är fantastiskt. Det här var god energi där. Men oavsett var ni... Vad sa du? Var kommer? Svenljunga. Välkommen. Välkommen, hjärtligt välkommen. Var ni än kommer ifrån så är vi bara så himla glada att ni är här just nu. Ja, för vi vill ju vara hela Sveriges nyårsjury. Så är det. Så just därför tänkte vi ta er med på en resa genom hela Sverige. Nu åker vi! Men Dalarna. Nej, men du. Andreas. Ja. Vi träffade en flicka från Ludvika igår. Hon hade varit på Kanarieöarna. Precis. Och när hon skulle knalla ut ifrån flygplanet, då sa tullpersonalen... Vänta. Alltså, jag är inte bitter, men vad har du i väskan? Det är en karta över Dalarna. Vad tusan är det då som kluckar? Siljan. Jaha! Raka vägen hem till mig i Skåne. Ja, det är roligt. Ja, det är roligt, fast vet ni... Jag tror min man är otrogen. Vad då? Ja, för vi har 5 barn. Mm. Ja, inte en enda av dem liknar honom. Mm. Nej, men där damp vi ner i Värmland. Knackar i knack på dörren i Värmland här. Ja, men kille vippen och välkommen till Haik. Du, jag bara undrar, bror din, är han inne han? Nej, han är ute hos grisera han. Hos grisera? Kan han gå dit och prata med honom? Ja, det här går jämt görbra, det. Tack. Ja, du, det är han som har keps. Gud vad roligt, var framme i Västmanland. På lite tv-mys i soffan. Ja. Det är inget bra på rutan ikväll. Nej. Jag fattar inte varför tv ber om ursäkt för de tillfälliga avbrotten, men aldrig för de ordinarie programmen. Kungliga huvudstad! Kör du baby, kissa på dig baby. Ja, så himla nice. Men alltså jag bara, hallå liksom, chilla Gunilla. Ja men så askorning namn på förorterna som pungpinan och blås ut. När Maj mötte Knut från Blås ut, då hade han liksom inte haft någon förut. Men vid nattligt partaj blev hon hans första Maj. Och han, hennes 20:e Knut. Ja, men jag på Trissoffan, det är otroligt. Ja, det är ruggigt bra, men jag säger mer som man gör här i Halland. Okej. Vet ni vad det är för likhet mellan stockholmare och spermier? Jo, det är att det finns en jävla massa av dem, men det är inte många det blir folk. Ja, tack så jag har. Nu har vi hamnat i Västergötland, ja, men vi befinner oss i ett litet torp för länge sedan. Lille Johan, 10 år, han sitter och tittar på en ardennerhingst bakifrån och hingsten har fått syn på ett stort där borta, så det börjar hända saker och ting. Farsan, vad är det där långa som dinglar under räva på hästen där? Ja du Johan, säger farsan, det kallas, får du fråga mor din? Han är lite blyger sig. Ja, så han kommer tillbaka och farsan är nyfiken. Vad sa morsan att det hette? Nej, hon sa att det var inget speciellt. Så farsan, hon är lite bortskämd. Nu har vi äntligen kommit fram till ön, till Gotland. Där frågade min man mig häromdagen. Älskar du mig bara för att jag har fått en förmögenhet av min far? Och jag sa nej. Jag skulle älska dig, vem du än fått den av. Då, Västerbotten. Ska vi ta och köra någonting på norrländska då? Jo, det var det. Hej. Stopp och betänk. Fan, vi får inte glömma den där berömda norrlandspoeten. Hembrännar Harry från Kåtaträsk. Jo. Jo, Andreas. Jo. Läs.
I snöskoterns land med en bäsk doppar man lekamen i närmaste träsk. Här är det så ensligt bland myggor och näver, så vill du ha roligt, runka en bäver. Jaha! Där hamnar vi i ordvitsarnas förlovade stad. Göteborg! Knöda in fastara ett rång. Hallå, är ni goa eller? Oh. Vi befinner oss i centrala Göteborg en solig sommar då, mitt på avenyn där. Spatserar alla lilla Odde. Får hon syn på en affär så glider hon in där och så säger hon: hallå eller? Du, jag skulle gärna vilja köpa lite broccoli. Ja, men du, detta är ingen grönsaksaffär. Det här är en sexshop. Jaha, har ni dildo? Jävla slöskamme! Rakt! Ja, det är favoriten, är det? Jag kan tacka dig, mina. Men du, Anna. Ja? Ska du ha en påse till din deodorant? Nej, tack. Jag tar den under armen. Riktigt lågvärdigt märke, det. Men denna... Vad kallar man en snygg fisk? Läcker ål! Andreas, vad gör en arbetslös skådespelare i Göteborg? Spelar ingen roll. Hjärtligt välkomna till Kalmar. Jag heter Affe, jobbar som trafikpolis. Och det är då, va? Jag har precis tagit Johan här för fortkörning. Det gick lite för fort i dig, Johan. Jo, det. Du körde 98 km i timmen. Timmen? Vad fan, jag har inte kört mer än 20 minuter. Och nu har vi kommit till Sörmland. Jag ringde ju en telefonsvarare där häromdagen, vet ni. Och så svarade så här: hallå och välkommen till Sörmlands tinnitusförbund. Lämna ett meddelande efter pipet. Mjölby! Riktigt roligt! Du, Anna, jo. Jag var på golfbanan idag. Nej, vad roligt! Nej, det var inte så roligt för jag blev skadad mellan första och andra hålet. Nej! Det är som är så jädra svårt att fästa plåster. Dam, dam, dam. Tänk vad det är fräckt och käckt med dialekt. Allt man hör från vänner och släkt. Alla Sveriges dialekter sätter färg. Tack för att ni är hos oss i Falkenberg.